Välkomna till Tilläggstid, en podcast om damfotboll med Adde Larsson. Stellan Karlsson, tränare i Piteå, till att börja med, grattis på namnsdagen. Oj, tack. Ja, det hade jag faktiskt inte koll på, men tack för det. Ja, näst sist och på nedflyttningsplats med 4 omgångar kvar. Hur förklarar man det? Ja, egentligen så vill jag liksom inte gå in, för det är lätt att man ska förklara problem eller skylla på någonting sådär. Utan vi är ju i det läge vi är, och just nu är ju all fokus på att försöka reda ut den situationen. Och då är ju som Eskilstuna det som är det närmsta på programmet. Så där, va? Så att, jag tycker det är lite vanskligt att hamna just i det läget att man ska hitta saker som nästan vet att man ska skylla på, så kan man väl säga. Mm. Det har pratats mycket om att ni har ändrat spelsystem. Är det en förklaring, tror du? Ja, det har jag svårt att se om det skulle vara om det är så enkelt att man har ett spelsystem som fungerar. Sådär, det borde väl alla spela samma spelsystem någonstans. Utan det är ju så, när vi går in i den här säsongen så 10 spelare i vår trupp lämnar ju oss under året. Så det är ett ganska nytt lag med många spelare som kommer in och som har sina egenskaper och så vidare. Då gäller det på något sätt att försöka hitta det som är lyckosamt för gruppen. Och tar man just det där med spelsystem, så har vi nog faktiskt spelat väldigt många olika under säsongen för att försöka få liksom rätt sida och hitta sätt och få ut liksom allt av spelarna. Så att, det har varit flera olika system under året, och bland annat det som vi tidigare också har spelat. Så det har vi också varit inne på under säsongen. Mm. Hur är stämningen i truppen just nu då? Nej, men det är väl klart att när man förlorar så mycket som vi har gjort här, så det tar ju på en, det tar på både ledare och på spelare såklart. Och tycker jag att spelarna har liksom hållit i det på ett starkt sätt ändå, liksom kommit tillbaka. Det blir ju så när man förlorar matcherna, så blir man ganska tom och sliten just då i stunden man förlorar. Sen är det ju på något sätt så med idrotten att det kommer en ny vecka och man ska in emot en ny match. Och där har spelarna varit starka och hitta energi liksom när vi påbörjar jobbet mot nästa match. Men självklart tar det ju hårt på alla som är inblandade i en sån här situation. Liksom. Så är det ju definitivt. Och framförallt kanske också då när förväntningarna, för det har ju verkligen varit, det är som att alla har glömt bort liksom, när vi vann SM-guldet 2018, så var ju det är väl troligtvis en av de största överraskningarna i svensk fotboll någonsin liksom. Men förväntningarna efter det har ju inte bara höjt ett snäpp utan med många snäpp. Vilket jag kanske tycker också får liksom konsekvenser om man tittar på när vi får spelare till oss som kommer in till Piteå, så är ju inte det A-landslagsspelare som kommer, utan det är ofta spelare som har spelat kanske lite i allsvenska lag, kanske fått lite speltid där av den anledningen, söker nya äventyr, eller så kommer de från elitettan till oss. Och flera av våra spelare har ju till och med kommit direkt från division 1 till Piteå, och så förväntas man leverera stordåd liksom på toppnivå i damallsvenskan och det kan ibland bli lite orättvist mot spelarna och den förväntan de får på sig. Mm. Berätta om din bakgrund. Var växte du upp? Vi flyttade väl lite till olika platser när jag var riktigt liten. Men man kan säga att Gävle är den stad som jag har växt upp och gått i skola i. Och liksom, som jag ser som min hemstad. Och även fotbollsmässigt så var det där som jag påbörjade min knatte fotboll själv och så där i Brynäs IF, som är moderklubben för mig. Så det är lite kort om det. Har fotbollen alltid varit en del av ditt liv? Ja, den har nog varit hela snudd på allt i mitt liv.
från det jag var liten egentligen. Så att jag spelade ju själv som spelare i Brynäs och några andra klubbar i Gävle också där. Men jag började tidigt som ledare samtidigt, så att jag var nog bara 18-19 år när jag där någonstans, när jag också hade ett ungdomslag i Brynäs samtidigt som jag själv var spelare också. Så att det började tidigt, så kan man säga. Mm. Det blev flera säsonger på Gotland, berätta lite. Ja, innan Gotland så var jag först i Sirius i Uppsala i ganska många år också, mellan 1998 fram till och med 2003. Så att där var jag först några år också i Uppsala och jobbade. Och egentligen där jag började jobba som heltidsanställd fotbollstränare, så jag fick det som yrke kan man säga 98. Då som tipselitränare egentligen med årskullarna 80, 81, 82, ja, lite 83 och sådär. Innan det sen blev A-laget på här sidan då i Sirius. Och sen efter det var det, som du sa, Gotland och Visby FF Gute, som numera hette Gute bara. Så att det var ett antal år där också, precis. Mm. Inför 2012 hörde Piteå av sig. Hur gick tankarna? Jag hade jobbat 2 år som riksinstruktör på Svenska fotbollsförbundet efter åren i Gute. Och jag längtade helt enkelt tillbaka till planen och att få jobba med lag igen. Så där. Och hade väl lite olika kontakter med olika klubbar och till slut så kändes det spännande med Piteå. Och det kändes ganska bra allting som vi pratade om när det gällde både föreningens tankar och sportchefen Leif Strand som var den som rent fotbollsmässigt diskuterade saker och ting. Till slut blev det väldigt naturligt att flytta till Piteå. Mm. Vad var det för klubb du kom till? Ja, det var ju en klubb som precis hade tagit sig upp. Man hade varit upp först och åkt ur. 2009 var man väl upp och så åkte man ur. Och så tog man sig tillbaka till Damasvenskan och klarade sig kvar 2011 då, innan jag fick den här frågan. Så att det var ju en klubb som var precis i, ska man säga, lindan när det gäller att komma in i Damasvenskan och allt vad det innebär för någonting. Så att mycket var ju, ja, det var mycket att börja jobba med och få struktur på verksamhet och så vidare. Där har ju klubben och naturligtvis också det som har runt laget jobbat på här för att bygga saker under många år nu då, kan man säga. Vad var det första du gjorde när du tog över? Ja, men det som kom fram i de diskussioner som vi hade kring då, vad klubben förväntade sig och ville, liksom att på något sätt hade de lärt sig vissa saker under de här första åren. Det var att få liksom en stabil och strukturerad idé om hur vi skulle spela fotbollen och framförallt få en organisation som skulle sitta på plan. Så det var ju mycket det som arbetet handlade om de första säsongerna, kan man väl säga. Men också att titta på hur vi, allt från hur vi skulle träna fotboll och hur det skulle se ut och till så småningom hur det skulle se ut i matcherna. Så att det var ju det som var min uppgift först och främst, att jobba med det. Mm. Ni klättrade stadigt uppåt i tabellen de följande åren. Var ni SM-guldmässiga redan 2015? Nej, det var vi inte. Den säsongen började ju väldigt illa för oss. Vi låg ju faktiskt under strecket då efter 4-5 omgångar som vi inte hade. Jag hade väl inte vunnit någon av de inledande matcherna där. Men sen kom vi tillbaka väldigt starkt då, efter den där inledningen, och var väldigt starka under slutet på den säsongen, inte minst. Så att vi växte. Och det var ju det året vi tog den första
första medaljen för föreningen. Det var ju 2015. Mm. Och att jag säger att vi inte var redo för det, det var att vi, alltså rent mentalt så hade inte vi, det var ju nämligen så att året innan då försvann ju Tyresö från Damasvenskan, så det var bara ett lag som åkte ur. Jag tror att vi hade två lag efter oss i serien det året, och egentligen var det samma lag 2015. Det var någon spelare som anslöt, men i princip var det samma spelare då som hade kommit tredjen sist, som helt plötsligt då blev trea. Och mycket handlade också på något sätt om att få en bild av att man som lag och spelare faktiskt kunde ta sig upp till att börja slåss om medaljplaceringar. Och det växte sig starkt under 2015, att vi kände att vi hade en kapacitet både individuellt och som lag, skulle jag säga. Så att, vi var nog inte riktigt redo att fightas hela vägen, även om vi inte var så långt ifrån faktiskt. Mm. Hur jobbar ni med talangutveckling? Jag antar att ni får förädla istället för att köpa färdiga spelare. Ja, så är det ju definitivt. Som jag sa tidigare, så titta på de spelare som har kommit till oss genom åren, så har det varit spelare som kanske inte har fått så mycket speltid i andra allsvenska klubbar, eller man har fått begränsad speltid. Några spelare kommer från elitettan, och som jag sa tidigare också, att några spelare kommer från division 1 direkt in i allsvenskan, vilket är ett enormt steg. Ellen Löfqvist till exempel kom från division 1. Sundsvall var i ettan då, någon tog klivet över till oss, om jag kommer ihåg rätt. Men väldigt mycket handlar ju om att försöka få miljön att bli stark. Och det hade vi ju liksom förmånen att få ha en grupp spelare som var med under väldigt många år, som successivt kunde liksom bli både skickligare och få mer liksom kunskap om hur vi behöver liksom agera på, ja, men både på plan och vid sidan av plan, liksom, för att det ska bli en sån bra miljö som möjligt. Och egentligen så är det det som är den stora grejen. Det handlar inte så mycket om andra saker, utan det är den helt, som jag ser i alla fall, helt avgörande delen för att du ska kunna utvecklas som spelare. Att den miljön blir bra, att det finns en form av trygghet och tydlighet i den miljön, kan man säga. Mm. Och det fanns det under den här perioden som du är inne och pratar om nu. Att, som sagt, det fanns ett ganska stort lugn runt laget och så vidare. Så att det funkade på ett bra sätt, att man kunde få utvecklas i den miljön. Mm. Pauline Hammarlund är alltid noga med att peka på din betydelse. Hur jobbar du med henne? Det var liksom lite samma sak. Dels att hon var ju med då under 2014 där, och då hade hon kommit från en säsong eller flera säsonger där jag hade väl inte riktigt liksom fått att lossna för henne så där. Och första året och så spelade hon faktiskt mest yttermittfältare så där, för att bygga upp vissa saker som hon behövde, liksom både fysiskt och självförtroende och hela den där biten. Och sen kom hon tillbaka som forward där 2015 och var fantastiskt bra. Så att det går liksom inte att peka på någon speciell sak så där, utan hon trivdes, hon fick växa och få stort ansvar och få en viktig roll liksom, och självförtroende. Sen var det självklart liksom vissa fotbollsmässiga saker som hon fick kanske lägga till i sitt spel som blev lyckat för henne. Mm. Du utsåg till årets tränare på fotbollsskalan för några år sedan. Vad betyder ett sånt pris? Ja, någonstans så betyder ju det att laget som man har jobbat med och föreningen som man jobbar med har gjort någonting bra. Och sen får man ju som tränare, precis som man just nu då, får väldigt mycket dåliga omdömen, så får man ju som stå där och ta emot egentligen det som många har jobbat med och bidragit till, så att säga. Så att
det är klart att det är en positiv sak, men framförallt för alla inblandade när någon spelare eller någon ledare just i det laget så kan få en utmärkelse. Så är det ju andra som har varit med och bidragit jättemycket till det, såklart. Mm. Har du förresten några förebilder som tränare? Ja, alltså det blir ju de man har jobbat med, utan att nämna någon sådär, utan det är ju de tränarkollegor man har jobbat med genom året, som man har kanske haft även vid något tillfälle som spelare så där, när man växte upp, som man har tagit vissa influenser av. Och sen blir det ju så när man har jobbat nu som jag har gjort i över 20 år där, så blir det ju att man på något sätt formar en egen del utifrån alla saker man har fått med sig genom åren. Så att det finns många som har bidragit till det jag står för någonstans. Mm. Hur är det att bedriva elitfotboll på en liten ort som Piteå? Det är många, många saker i svaret till det. För det första så är det fantastiskt. Vi har ju ett otroligt intresse kring PTF Dam, ett stort stöd, och vi har alltid haft en hängiven och trogen publik också, som vi har saknat oerhört mycket år, måste jag säga. De delarna är ju fantastiskt på det viset att det blir verkligen liksom hela bygdens angelägenhet någonstans så där. Det är stora plus, tycker jag, på det viset. Jag tycker vi har haft jättebra samarbete under alla de här åren också med, ja, men allt från kommunen till näringsliv och så vidare också, som verkligen har stöttat och betytt mycket för att vi har kunnat utveckla verksamheten. Så det är verkligen mycket, mycket, mycket plus. Det som är tufft, det är ju inte kanske egentligen en liten ort, utan det är ju var vi befinner oss någonstans på rent geografiskt. Där har vi ju lite saker som vi får brottas med. Det vill säga, vi har när det gäller resor till exempel det är svårt att beskriva om man inte har varit med liksom och gjort en bortamatch, Växjö borta. Nu senast till exempel så är det liksom avresa 07.20 på lördagen, det är match söndag och jag tror vi var hemma klockan 3 på måndag efter den matchen. Och så ser ju nästan alla bortamatcher ut för oss, liksom att det är långa avstånd och det kräver väldigt mycket av spelarna på det viset. Det kräver väldigt mycket av föreningen också för att rent logistiskt få till allting med mat och boenden och hela den där biten. Så det går aldrig att liksom komma ifrån att det är någonting som tar väldigt mycket, mycket energi av föreningen och också laget naturligtvis på när det gäller bortaresandet. Så det är en sån bit liksom som man får kämpa med helt enkelt. Mm. Och också kan man säga, som man får slita med lite grann, det är ju just förberedande matcher på försäsong och så vidare. Så är ju inte närheten till elitlagen så bra helt enkelt. Utan nu har vi haft genom åren då Umeå som alltid har varit uppe på hög nivå. Sen var Assi uppe vid något tillfälle. Nu har Moren varit uppe också då, så att man har kunnat fått åtminstone ett par matcher under försäsongen mot lag på ungefär samma nivå. Så det är ju en sån där grej som också är rent praktiskt, så är det så liksom. Så att det bara förhåller sig till det. Mm. Men som jag sa, den stora positiva delen, det är just närheten vi har till varann och alla de som är engagerade i PTIF Dam, det är det absolut största styrkan som vi har. Mm. Vi var inne lite på Leif Strand. Vad är det han gör som är så bra? Ja, men Leif har ju kommit in ungefär samtidigt som mig, men han har väl verkligen varit med och fått en
viktig del i att prägla verksamheten, att försöka få den att bli så professionell vi kan med de förutsättningar vi har. Liksom. Så att det handlar ju om många saker, dels som naturligtvis spelar rekrytering är ju en del, men det är ju också liksom väldigt mycket i att driva utvecklingen i föreningen tillsammans med styrelsen där han har. Ja, men det han har haft en jätteviktig roll naturligtvis under de här åren. Så att det är en stor del i det. Mm. 2018 är en milstolpe i er förening, men ni hade ekonomiska problem i början på säsongen. Hur klarar ni av det? Oj, det där är inte jag så bra på om jag ska vara ärlig och få koll exakt på hur det var. Jag tror att som vanligt så hade ju föreningen jobbat med vissa saker. Vi hade ju bland annat en match uppe i Kiruna då, kommer jag ihåg, som var en sån där special idé som föreningen jobbade hårt med, och jag hoppas och tror väl att det var en del, plus att det blev ett år med väldigt mycket med positiva vindar, och stödet som finns, jag tror, som alltid när det har varit problem så har det funnits mycket vilja att hitta lösningar på det. Så där. Men det, exakt, det kan inte jag, utan det är nog styrelsen bättre att svara på i så fall. Mm. Berätta om guldstriden. Det var väldigt jämnt. Ta oss igenom de sista omgångarna. Någonstans så var det ju där att vi hade ju haft positionen i damallsvenskan större delen av säsongen egentligen. Men ändå så var det ju på något sätt som att det skulle ju inte gå. Det var ju ingen som trodde på oss, även fast det bara var några omgångar kvar. Och näst sista omgången är det väl vi möter Rosengård borta där. Förlorar med 1-0. Och då blev det väl ännu mer liksom just att det var väl det vi sa, att det inte skulle gå vägen för Piteå liksom, så där. Men vi kände väl att vi hade möjligheten, och vi hade gjort en rätt så bra match nere i Malmö, och framförallt så kände vi att vi hade verkligen gett allt liksom i matchen, och någonstans så trodde vi att det kanske kunde ta lite på Rosengård också, att det blev liksom en jävla tuff match, och det väntade en till ganska snart där och efter den där matchen, så att möjligheten fanns kvar någonstans, så den tron hade vi när vi gick in i slutmatchen där, och den matchen genomför vi på ett fantastiskt sätt och vinner klart hemma, och sen har vi väldigt, väldigt mycket väntan på att få det där sista. Det skulle blåsas av nere i Göteborg innan stora jublet bröt ut naturligtvis. Mm. Att det var dramatik, och det var häftigt att få göra den där sista matchen på hemmaplan. För jag vet nog inte hur lotten har sett ut liksom, om man spelar borta eller hemma i den där sista avgörande matchen. Mm. Ni fick ju hjälp av Göteborg som sagt. I år har ni Rosengård i en av säsongens sista matcher. Dags att betala tillbaka. Vi kommer nog kanske inte att tänka på det just så, utan det vi har ju för vår egen del, så kommer ju alla de här matcherna att vara så extremt viktiga att ta poäng i, så att det kommer väl framförallt att vara fokus på det, och vad som har hänt fram till dess vet vi ju inte heller. Det kan ju ha hänt väldigt mycket innan den matchen. Så att det får vi ta då. Man vet heller inte vad det är för yttre förutsättningar här uppe så sent in i säsongen heller, så att det kommer vara mycket, mycket om och med, men att det kommer att vara en häftig match, det är ju så. Precis. 9 år i klubben, i år skrev du på för ytterligare 3 säsonger. Vad är det som gör som att du trivs så bra i Piteå, för det kan väl inte vara surströmmingen? Den stora grejen är att jag gillar ju Piteå IF Dam, och det är liksom, det är därför det är tufft nu, va? Det blir ju mer känsla man har för det man håller på med och den verksamhet man är i, det vill säga både föreningen som sådan och spelarna som jag jobbar med, så är det ju, det sliter när det inte går bra, det kan man väl
Det kan man definitivt säga. Liksom. Det gör lite ont i kroppen när man inte får till det. Sådär. Och, det var väl också den stora anledningen till att jag ville jobba vidare. Jag har ju sagt i flera år, för att ingen har lyssnat på mig så där jättenoga. Det är inte liksom SM-guldet i sig, det var en helt ofattbar bedrift av spelarna som jag tycker under flera år verkligen hade spelat liksom på toppen av sin förmåga, inte bara individuellt utan som lag betraktat också. Och ibland kanske till och med över sin förmåga någonstans. Så att spelarna hade gjort något helt enormt. Hörde någon spelare i något annat lag som uttalade sig bara för några veckor sedan som sa just det, att menar, Piteå ska kunna vinna SM-guld, så ska vi inte kunna ha det i damallsvenskan ungefär. Sådär. Så att det var ju liksom, det var ju fantastiskt. Men för mig så är det utifrån det jag vet om hur verkligheten är för oss. Alltså, hur ser det ut med de förutsättningar vi har att förbereda laget? Hur ser det ut rent ekonomiskt? Hur ser det ut också i möjligheterna, vilka typer av spelare vi får hit? Och om man då, som jag vet, att det kommer att handla om att spelare behöver få tid på sig för att utveckla, då är den största utmaningen det är att ha ett lag i damallsvenskan över lång, lång tid. Och för mig så är det för mig är det liksom glasklart att det är på det viset, att det är tufft att ha verksamhet i en sån bra liga som damallsvenskan är. Och den utmaningen tycker jag är gigantiskt stor, och den har jag aldrig liksom backat ifrån eller tyckt att den inte har varit tillräckligt stor, utan den har varit en drivkraft. Så jag känner liksom väldigt mycket för att utifrån mitt sätt att vara och se det, försöka göra en verksamhet som är så bra som de här spelarna som jag har haft förmånen att jobba med genom åren förtjänar. Sen om jag gör rätt i alla, jag har inte det självförtroendet som ledare att jag tycker att jag är störst, bäst och jag vet allting i världen. Det har jag aldrig tyckt. Men utifrån min övertygelse så har jag jobbat extremt hårt med de delarna. För att det ska bli bra, framförallt för spelarna. Och det är den största anledningen till att jag ville fortsätta jobba. Mm. Inför den här säsongen försvann Madeleine Janogy för att sedan återvända på grund av psykisk ohälsa. Vad har ni kunnat göra för att stötta henne? Eftersom det gäller Madeleine så tror jag att de frågorna är egentligen, när hon vill besvara det sådär, så får hon göra det. Jag kan säga att rent fotbollsmässigt och min roll som fotbollstränare så har det mer handlat om alltså den vanliga vardagen. Och den känner hon till väldigt väl sedan tidigare, liksom hur den ser ut här uppe hos oss. Så jag ska inte säga att vi har gjort något speciellt liksom när det gäller det på plan, mer än att vi har vetat redan från början och en förståelse att när Madde kom till oss rent fotbollsmässigt så hade hon varit ifrån fotbollen under många, många månader. Så att, samma sak där, så jag visste redan från början att hon kommer inte att vara i toppslag när hon kommer till oss. Hon kommer troligtvis inte att vara i toppslag under den här säsongen, utan om man gått igenom det hon har gått igenom så kommer det att ta tid, och den tiden behöver hon liksom få arbeta sig igenom de olika sakerna. Så där. Så att något annat än att försöka stå stadig där som vanligt, det kan jag inte säga att jag har gjort det i alla fall. Mm. Hur mycket jobbar man med människan bakom de unga elitidrottare ni har i laget? Det stora fokuset är ju givetvis på spelet, för det är ju det handlar om liksom att jobba och träna och försöka vinna matcher, det som vi just nu har haft det tufft med. Så där. Sen handlar det ju väldigt mycket om hur man är som ledare i olika situationer och så vidare. Så människan kommer ju alltid att vara jätteviktig kopplat till det som ska hända ute på plan. Och sen kan det vara liksom olika saker som påverkar också då. Det var lite det som jag var inne på, att om du tänker på
de här första åren, du började prata om 2015 tror jag, det här som det var första medaljåret, men det hade ju varit några år innan det också, så där. Så hade ju ändå, när jag kom, det var inte helt ovanligt när vi spelade mot de som var topplag 2012 och 13 och 14, om det var Tyresö eller det var väl LBB Malmö de hette på den tiden, och Göteborg var väl med där uppe också. Att människor runt omkring kunde säga så här, att ja, det är ju inte de här matcherna vi ska vinna. Så där. Det var liksom, det var den bilden. Det som var positivt med att folk runt omkring hade den synen, det var ju att det blev ett större lugn kring spelarna. Det vill säga, förväntningarna hade inte rasat iväg till jätteproportioner runt en spelares utveckling någonstans. Så där. Och kopplat till just det där mänskliga, så blir ju det som är tuffast efter att ha vunnit SM-guld, som från början ingen tyckte man skulle kunna vinna, till att man helt plötsligt sätter det som en norm att man ska vara med där uppe i toppen, oavsett hur många spelare som försvinner eller hur många nya spelare som kommer in. Och just den där pressen kring spelarna som blir då, när man har också ett stort intresse runt sig. Det är en sån där sak som man får försöka kämpa med som ledare också, att få det till en, ja, men till någon form av hanterbar verklighet. Liksom. Och det är inte lätt. Det är svårt. Och där är just den mänskliga delen och hur man hanterar de sakerna. Det är viktigt, och det är många gånger ganska svårt också. Så där. Mm. Vilka spelare har gjort ett extra starkt intryck på dig under de här 9 åren i Piteå? Oj. Det är ju så otroligt många, så det känns ju jätteorättvist att nämna någon överhuvudtaget. Så där. Mm. På något sätt kopplat till, om man har följt Piteås hela vandring liksom, från det att man satsade på att ta sig upp, och det var ju redan innan min tid, och till de här första åren när man på något sätt kämpade för att bli ett allsvenskt lag som kunde vara kvar med någon form av stabilitet, så där. Så är ju det ändå för mig, i dagens fotboll där det händer så mycket med, det kan vara övergångar och allt det här, så är ju de här spelarna som under många, många år kämpar i sin förening. Ja. Det är någon form av imponerande resa man gör som spelare, där utvecklingen också kanske att gå från att man inte riktigt är den där stadiga spelaren till att bli en spelare på hög allsvensk nivå som kan göra de där matcherna som man hoppas att man ska göra i sin karriär. Då. Och det är klart att då har vi några, jag kommer säkert att glömma någon, för jag hoppas att de förlåter mig så, men det är ju Emelie Löfgren, Lena Blomqvist, June Pedersen som var med i så många år, Josefin som fortfarande är kvar, Fate som har varit med i otroligt många år också liksom i föreningen. Jag har säkert glömt någon, och jag ber hemskt mycket om ursäkt här att jag gör det, men det finns många. Och sen rent generellt så kan jag säga så att det är ju en sån där grej som har gjort att jag tycker så mycket om både Piteå och damallsvenskan, att jag vet hur hårt de här spelarna jobbar för att vara sitt bästa varenda dag, trots att förutsättningarna inte alls är att man alltid kan få den återhämtning och vila, utan man kanske måste göra andra saker, om det är att arbeta vid sidan av eller vad det nu är för någonting. Och det där glöms fortfarande bort när man dömer spelare och så vidare, tycker jag. Utan, har man varit i den här världen och skaffat någon form av kunskap och förståelse, då förstår man att det är otroliga idrottsmänniskor och idrottshjältare som är och verkar i olika klubbar, bland annat i Piteå i damallsvenskan. Mm. Det finns flera heta rivalmöten i damallsvenskan. Vilka är Piteås hetaste rivaler? Oj. Ja, det är en dålig fråga att ställa till mig, tror jag. Jag är så, för mig blir liksom det hela tiden det är nästa match där. Så jag kan inte säga att jag
att det är någon viss förening eller klubb som det blir något speciellt så, utan alla matcher är jäkligt heta tycker jag. Mm. På olika sätt sådär. Sen brukar man ju alltid prata om liksom själva derbyt här uppe, fast det skiljer 22 mil mellan städerna, så är det någon form av derby när vi har mött till exempel Umeå genom åren sådär. Så att det är väl möjligen det då, som man kan säga, men i övrigt så är det en stor kamp mot alla lag på olika sätt tycker jag. Mm. När brinner det till lite extra för Stellan Karlsson under matcherna? Och alldeles för ofta. det är ju så. Om man har en passion och lidelse för det man gör, så är man ju väldigt... Alltså det är ju, jag märker ju knappt vad det är för väder kring matcherna, för man är fokuserad på det som är. Och då är man, det kan vara allt från saker som händer i spelet till domslut naturligtvis som man reagerar på. Sådär. Så att det händer ideligen att man är uppe i väldigt hög utsträckning. Så att, någon gång kanske man lugnar sig, vi får se. Tillbaka till nu då. Vad skulle det betyda för Piteå som klubb och stad om ni åker ur? Det skulle vara fruktansvärt tungt. Och framförallt, så det är för alla naturligtvis som är engagerade i föreningen, men framförallt så måste man komma ihåg att för oss som jobbar med det här så skulle det vara så ofantligt tungt. Och det är ju den känslan som jag sa, att i och med att det är så många, inte bara jag och ledarna runt laget, utan många av spelarna också har ett väldigt känslomässigt band till det vi håller på med. Och det är lite det vi sliter med nu, för den känslomässiga delen som är jättepositiv är ju just nu ett ok att bära för spelarna och till viss del för oss ledare också. Det är lätt att må dåligt i en sån här situation, att liksom trycket i bröstet blir så starkt någonstans. Så det skulle vara ofantligt tungt. Mm. Men med det sagt så är jag också i det här läget, så är vår enda fokus är ju att försöka klara av situationen. Men jag är ju helt säker på också att om nu det värsta och otänkbara skulle hända, så kommer inte PTIF att ramla ihop. Alltså stödet och styrkan i PTIF Dam, både som varumärke och det man har byggt upp under åren, är jättestarkt. Och det finns alla möjligheter att resa ur det. Mm. Men vi är inte där än. Utan först och främst nu så är liksom all fokus och all kraftansträngning, och det är verkligen från alla, det kan jag säga. Det är från spelare, ledare, styrelse, alla som jobbar runt omkring liksom vill göra allt man kan för att det ska gå bra. Liksom. Mm. Så att vi är inte där, och vi ska göra allt vi kan de här fyra omgångarna som är kvar. Mm. Till sist då, Stellan. Lammskall eller pitepalt? Ja, det är nog pitepalt ändå. Det går bra hemma i familjen också. Alla gillar det. Så att det blir det lugnast.